Idag ska jag köra om en TV, kör vi. Ni är med på, oj, kan du precis säga det? Måste svårflörta dig nu alltså. Du är med på YouTube, du är med på YouTube så du vet. Du är med på YouTube. Du är med på YouTube. Vad heter du på YouTube? Johan Nilsson. Kan du skriva det? Skriver du den själv? Kan du skriva så kan jag kopiera och... Jag kan inte, jag håller telefonen samtidigt, går inte. Okej, så att jag ska skriva soffa. Soffa. Kan du inte skriva här nere vad du heter här nere i chatten? Varför? Jag vet inte, går inte. Din hand eller? Gör ont? Nej, det går inte. Okej, kan du säga hur du stavar på sig? Johan. Hä? Johan. Johan. Nilsson. Nilsson. Bror, vad är det här? Mm. Vilken är du? 1040. Är det här du? Mm. Du har inte lagt något. Va? Du har inte lagt ut något. Jo, ja, men jag spelar in video just nu. Spelar du mig? Ja. Hoppa på det! Är vi? Kan du lägga ut mig på din video? Habibi, you! Arsbra, youtuber, kändis! Bulle! Bulle! Tjockis! Bulle! Shut up! Hallå? Du är med på YouTube. Vad sa du? Du är med på YouTube. Vad roligt. Hej YouTube. Hallå. Bye bye. Bye bye. No! Hej, vad gullig. Hej. Ni är med på YouTube så ni vet. Hej, hej, något vill hälsa. Något du vill hälsa till YouTube. Oj. Oh my god. Ja.
Jag fyller faktiskt i år då. Jag fyller i år då. Jag hör inte vad ni säger, ert ljud funkar inte. Jag hör fortfarande inte. Det var fixa ljudet. Du är med på YouTube så du vet. Är något du vill hälsa? Ja. Är något du vill hälsa? Nej. Okej. Long Big Mac. Sök på... Ja, precis. Big Mac. Åh, sådär.